Det var fantastiskt härligt. Mycket, mycket gräva i gamla känslor och hitta tillbaka till minnen. Ja, under några veckor på vintern så är han den största och kanske också mest betydelsefulla tv-producenten i landet, Christer. Så kan det vara. Eller hur? Ja, i alla fall tror jag att 28 artister tycker det. Ja. Och du har inte tänkt att trappa ner vad det verkar? Nej, nu nya planer, nya utmaningar borta i USA. Får vi se hur det går. Ja, ja precis. Vi har snackat om Christers liv i tv, om dina Melodifestivals låtar ju. Mm, det har vi gjort. Och också hur det är att stå och gråta på en parkering i Frihamnen. Ja, det kan man vara utan. Men det är sånt som ingår i livet. Mm, precis. Ibland. TV-fabriken med Christer Björkman den här veckan. Lyssna när du vill, helt utan reklam, på iTunes, Acast och Spotify.